No, ensamhet är vi här för att prata nu ur ett medicinskt perspektiv. Och människan är ju ett flockdjur, tycker om att vara med andra människor, för det mesta. Men sen är det på det sättet att om man blir ensam och lider av ensamhet, så är det visst så att det kan vara riktigt ohälsosamt, rent av farligt. Nu är det så. Det är jätteviktigt för oss att vi upplever att vi tillhör någon gemenskap. Att vi har en uppgift och att någon som saknar oss, någon som väntar på oss. Så att helst att vi kan göra någonting så att vi kan vara viktiga för andra människor. Det är jätteviktigt. Och om man tappar den positionen, så då kan det bli riktigt ångestskapande. Och det kan vara så besvärligt att man får riktigt fysiska men av det. Att det som han förklarade, att han trodde att han skulle få en hjärtinfarkt. Att det klämmer åt i bröstet, och den kan vara fysiskt extremt svår, den där smärtan. Så människor på riktigt upplever att nu dör jag. Man kan få svår huvudvärk, blodtrycket kan stiga. Risken för hjärtinfarkt, hjärninfarkt stiger mångdubbelt. Det är faktiskt undersökt att ensamhet kan öka. Det är lika stor riskfaktor som rökning, och rökning hör till de starkaste riskfaktorerna vi vet när det gäller hjärt- och kärlsjukdomar och förkorta livet. Den är en starkare riskfaktor än fetma, alltså övervikt, och inaktivitet. Vi har ju lärt oss att sitta alla dagar är jättefarligt, men att ensamhet är ännu farligare. Och då talar vi också om ofrivillig ensamhet. Det där är en viktig point, absolut, för det är just det att någon upplever att den ofrivilligt har hamnat utanför den här gemenskapen. Och det där är en jätteviktig point, för det finns ju en massa människor som trivs liksom för sig själv, liksom, och skapar en fint liv och innehållsrikt liv där, och då är det ju bra för dem, men att ofrivilligt hamna i en position där man känner sig utestängd, så det är det besvärliga. Hur mycket stöter du på det här som läkare? Mycket. Det är nog en jättestor del av de människorna som kommer på mottagningen där det är någonting, sådana symptom som har hållit på länge. Och där det är lite så där diffust att man kan inte sätta riktigt fingret på att det är klart att om det är lunginflammation, så är det lunginflammation. Men om någon kommer dit och säger att det mår inte allmänt bra. Så när man sitter och diskuterar och man undersöker och utesluter en massa saker, så hemskt ofta kommer det fram att det är någon form av ensamhet, nedstämdhet som ligger i bakgrunden. Och en sak som har liksom varit påtagligt, liksom jag har fått en aha-upplevelse under det gångna året, alltså ett år här bakåt, jag har sett om människor som har en riktigt, riktigt svår övervikt, alltså sån här som vi funderar på att borde de genomgå en sån här fetmaoperation, överviktsoperation. Och när man går in sen på djupen, när vi har en sån lång mottagning på en timme, man går igenom olika saker, så jätteofta kommer det fram att det är någonting ofta i deras ungdom, att de har blivit mobbade i skolan då, och under många års tid, och så har de helt tappat det här självförtroende och det här, och så har de tröstätit, och därifrån har den här problematiken börjat. De har känt sig extremt ensamma. Det enda som ger tröst är det där ätande. Och nu sitter de där 20-30 år senare, väger 150 kilo, 180 kilo, och det enda vi har mer att erbjuda, att nu ska de opereras, liksom, ändra på deras anatomi för att de inte ska dö av den här övervikten. Att det kan ha otroligt långtgående konsekvenser där, att man blir utestängd. Och det har berört mig kraftigt det där, att speciellt i ungdomen och barndomen, där man är så känslig för den där, att man får inte bli utestängd. Det jag tycker det är otroligt viktigt. Jag måste ta upp nu den här boken som har kommit ut den här våren, som Nina Juntila har skrivit, Kavereita nolla, där hon har undersökt över 15 års tid ungas och barns ensamhet. Delvis mobbning, men delvis också sån här ensamhet som just kommer in, att man inte passar in någonstans och så här. Och man talar om åldringarna och man talar om unga, att där är liksom pikarna av ensamhet, just det största. Och att till och med 20% av unga i Finland kan känna sig jätteensamma. Men lyckligtvis är det ändå så att vi ska nu inte, liksom, det är inte så att om man känner sig ensam vid en viss tidpunkt som barn eller ungdom, att det är hela livet, utan det kan vara så att det är en fas i livet, att det är någonting som har hänt, man hamnar in i en kris och känner sig för stunden liksom utelämnad och sådär, att man kan hitta sin plats och igen få sådana skapa kontakter, att det är viktigt. Att det finns en undersökning på äldre människor i Sverige, det var tror jag 600 människor, där man frågade med en viss tidpunkt att hur många som känner sig ensamma, och så frågar man dem, var det nu 5 år senare, så hälften av de som hade då känt sig ensamma i punkt noll, så efter ett visst antal år så hälften tyckte att nu är saker okej, så det kan vända. Det viktiga är bara att man en hemskt viktig sak är att man försöker etablera kontakter själv också aktivt. Ja, det känns tungt, men att
det är viktigt att själv vara aktiv där. Man kan liksom förvänta sig att samhället sätter, bygger upp alla möjliga stödstrukturer och saker, att i skolan så finns hälsovården där och äldre människor har massa hemhjälp och saker och sånt. Men nu har vi var och en, vi har ett ansvar att fundera på att hur kan jag få den här medmänniskan att känna sig bejakad och delaktig. Det är otroligt viktigt att vara vänlig och fråga att är allt bra liksom varje dag. Så att, för det är ganska små saker, ni vet. Det är små saker som gör att känner man sig att man är med i gänget eller utanför. Att det är liksom medmänsklighet och omtanke. Jag tror att det löser hemskt långt liksom mycket av det här. Mm. Hälsa på varandra i trappan. Och ett leende. Mm. Det är så här självklara saker som vi glömmer bort allt för ofta. Mm. Ja. Men den som alltså alla har ju upplever ju liksom ofrivillig ensamhet ibland och vet hur obehagligt det är. Alltså det är så att om man tänker sig in i den där situationen, man vill inte att det drabbar någon. Så då liksom att verkligen ta med de andra människor, det är jätteviktigt. Mm. Jättebra. Tack Robert. Tack. Och det här är